I det här avsnittet så härleder jag efterfrågekurvan. Och vad betyder det? Jo, det betyder att jag visar hur efterfrågekurvan hänger ihop med modellen av nyttomaximerande konsumtion. Vi gör det genom att utgå från ett enkelt exempel där konsumenten lägger sina pengar antingen på bröd som vi mäter på x-axeln eller på andra varor som vi mäter på y-axeln. Så bröd kan vi tänka på som antal limpor och andra varor kan vi tänka på som en sammansatt varukorg av allt annat som inte är bröd. Vi har ett pris på bröd som vi kallar PB och vi har ett pris på andra varor som vi kallar PA och det kan vi tänka som ett genomsnitt för allt annat som vi tycker om. Grafiskt ser den här modellen ut så här. Andra varor på y-axeln, bröd på x-axeln och en lutning som är priskvoten. Och då ser vi att ju högre priset på bröd är, desto större blir talet till täljaren och desto brantare neråt lutar den här budgetlinjen. Och det speglar då alternativkostnaden för bröd. Ju dyrare brödet är, desto mer av andra varor måste jag ge upp för att kunna unna mig en limpa. Det vi sedan gör för att härleda efterfrågekurvan. Kom ihåg att efterfrågekurvan visar hur mycket bröd som efterfrågas vid olika priser. Ja, då behöver vi variera priset på bröd i vår modell för konsumtion. Och så håller vi priset på andra varor konstant så att vi ser vad som händer med den efterfrågade kvantiteten på bröd när det enda som ändras i ekonomin är att brödpriset förändras. Och i den här figuren så har jag sänkt priset på bröd från det första priset till ett lägre pris och till ett ännu lägre pris. Och de kallar jag PB1, PB2 och PB3. Och när man sätter in de här olika värdena på brödpriset i täljaren så får man då ett mindre och mindre tal här och en flackare och flackare lutning. Och det speglar det faktum att när brödet blir billigare har vi råd till mer av det. Så att den som lägger hela sin slant på bröd kan vid det högsta brödpriset konsumera så här mycket bröd, vid det lägre brödpriset så här mycket och vid det allra lägsta brödpriset så mycket. Däremot lägger man hela sin slant på andra varor så har konsumtionsmöjligheterna inte förändrats för att inget har hänt med priset på andra varor. Sedan markerar vi den nyttomaximerande, det vill säga bästa enligt konsumentens preferenser, kvantiteten bröd för varje pris. Så vid första priset så finns det en mix av bröd och andra varor som konsumenten tycker är bäst. Och som jag har ritat den här indifferenskurvan så är det den punkten. Notera att beroende på individens preferenser, det vill säga hur indifferenskurvorna ser ut, så kan punkterna variera en smula. Men när priset på bröd faller är det, som ni ser här, väldigt, väldigt troligt att den efterfrågade kvantiteten på bröd ökar. Och så har jag markerat hur mycket bröd konsumenten efterfrågar vid det lägsta priset, vid det näst lägsta priset och vid det högsta priset. Och de kvantiteterna kallar jag B1, B2 och B3. Så då har vi tre olika priser här och faktiskt även här och tre olika kvantiteter. Och det där börjar ju likna vad vi behöver för att rita en efterfrågekurva. Så det vi gör nu är att vi ritar in de priserna och kvantiteterna som vi härledde i konsumtionsmodellen i ett nytt diagram där vi har pris på bröd på y-axeln och efterfrågad kvantitet av bröd på x-axeln. Och då har vi att vid det högsta brödpriset så efterfrågades den mängden, B1. Vid ett lägre brödpris efterfrågades en större mängd och vid det allra lägsta priset efterfrågades den största kvantiteten, bröd. Och binder jag ihop dem så får jag en efterfrågekurva. Så tolkningen av efterfrågekurvan, som vi intuitivt tidigare har sagt bara att ja, den visar att när priset är högre efterfrågas mindre. Men nu är tolkningen mycket specifik. Nämligen att den visar efterfrågad kvantitet av en vara vid olika priser som en konsekvens av att konsumenten för varje given situation med priser och inkomst gör olika val av vilken konsumtionsmix som är bäst. Och det är det vi kallar nyttomaximerande val. Den visar alltså den nyttomaximerande bästa kvantiteten bröd att köpa vid olika priser på bröd, förutsatt att vi håller priset på alla andra varor konstant.